Berger får press på Södra Pettersson dessutom, så tappar han bollen i ett kritiskt läge. Omställningstillfället åt andra hållet, Tobias Gustafsson spelar bra, Helmers missar framför målet. Sjögren håller i och som han håller i, Tobias Gustafsson 1-0 efter 8-0-6. Jansson tappar boll, Nordgren, Lidholm och så blir det mål. Mycket råpigt, Mattias Samuelsson är sist på bollen, vi har 1-1. Rice vidare till Sosjanik, får press från Helmrich. Skoglösa, bra gjort. Och så skottet i mål, Jonathan Skoglösa. Fint kombinerat utav Helsingborg, det är Lidholm och Skoglösa. Ung spelare att möta. Nytt skott av Nilsbeth rakt i täck och så undan av Helsingborg spelare. Och så blir det mål till slut ändå. Och hur gick det till? Stenberg igenom. Och så kommer frågan av Aselius avvakt. En utvisning på Aselius. Det såg väldigt billigt ut, men det blir ingenting. Och Jesper Berggren skriker till sargen. Och på Gustafsson så spelar han i lysande. De har haft bollen i ungefär 2 minuter i sträck nu. Och då gör Tobias Gustafsson sådär. Föranleder det fina uppspelet. Och det här som målet får så är det Pettersson inne på plan. Lidroth tar sig fram och vilket mål han gör! Direkt efter bortspel spelat Niklas Lidholm med 3-4 andra målet i matchen. Passningen rakt på Lidholm. Stenberg upp till Lidroth, Tobias Gustafsson, Albin Sjögren och passningen över! Fint skott av Niklas Lidroth! Där är det skottläge och den bollen är inne! Så ut som den var inne först på skottet från Norge, men det är Lindholm som definitivt sätter dit bollen. Just nu Linus Nordgren, så Sosjanik går på bort och stolpen, han ser det och det var ingen dum tanke. Lindroth i mål! Niklas Lindroth, andra målet i matchen i en period när matchen verkligen står och väger. Bra gjort av Winroth som skjuter igen och som han gör det. Hattrick för Niklas Winroth. Salo. Och så tappar han bollen och det får han ju inte göra, Henrik Stenberg. Sätter nog den definitiva spiken i kistan med 4 minuter kvar. Den här bollen fram tills tutan går i Rottans hus och Storvreta vinner övertygande med 4-0 i matcher. Men det satt hårt inne i de 3 första